Mitt emot kastalen här så ligger ju den stora kyrkan med ett fantastiskt torn. Lärbro kyrktorn är speciellt därför att det har en annorlunda form. Det är åttakantigt som en oktagon. Och det är det enda kyrktornet som har den formen på ön. Det är otroligt stort och majestätiskt, men det har faktiskt varit ytterligare en våning till som har försvunnit, som har blivit förstörd. Så det är lägre än vad det var från början. Den här oktagonformen kan kanske ha blivit inspirerat, det är byggt i mitten av 1300-talet, kan vara inspirerat av en kyrka inne i Visby. Där inne finns det idag en kyrkoruin som heter Helgeands ruin. Men det var Sankt Jakobs kyrka troligtvis på medeltiden. Den är oktagonformad och är inspirerad av Karl den Stores palatskyrka i Aachen. Och möjligtvis också från början av gravkyrkan i Jerusalem. Kanske är det därför det här tornet ser ut så här. Men det är otroligt häftigt att stå här nere för att se de här monströsa vattenkastarna som kastar ut vattnet här. Och det är en sån tyngd, det är så pompöst, så tittar man längs väggarna idag kan man se hur det verkligen buktar ut. Det har nästan fått en tunn form av sin egen tyngd. Men förhoppningsvis ska Lärbro kyrktorn stå i många, många, många år till.